Okej, okay, nu är vi på väg till ett hundcenter. Vi kör. Det är statligt ägt och med tanke på ekonomin i Grekland just nu så är de tyvärr de första som drabbas. Folk som har jobbat där får nu börja jobba som volontärer och de har inte fått någon lön på 6 månader. De har skulder på 20 000 euro för medicin och mat och de är verkligen jättehårt drabbade, så nu ska vi åka dit med lite mat och se vad vi kan göra. Ha ha!
det det kommer. Han vågade komma fram igår när man satt och kliade de andra så smög han. Ja, men nu klappar jag på honom. Tack, Benny. Det är Blackie bakom dig, var Annabelle tydligen. Är du glad?
Han är övergiven för att han kissade. Vad sa du? Blöder han? Urinvägsinfektion, urinsten. Så han får medicin för det i alla fall. Inte här utan hemma. Det är ingen fara. Jag vill inte ta på ditt sår. Jag ska inte ta på det. Jag tar en dag i. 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 Jag tar en d